hem till en TikTok och tv-profil. Hon har just flyttat hemifrån och vi är de första som ska få besöka hennes lägenhet. Häng med in till Julia Ringblom. Plingar vi på här. Jag är så rädd jämt hon ska smälla i ansiktet. Hej! Gud vad trevligt att äntligen vara här. Ja, till mitt lilla håla. Ja då. Välkomna in, välkomna. Jag köpte en matcha till dig. Har du? Men gud vad du är gullig. I love that. Jag har ju sett Du har sett? videos som du har gjort. Ja. Och de flesta var ju ganska stort. Ja men och det här är kanske det minsta. Är det det minsta? Ja, det är det nog. Är det det? Hur många kvadrat? 19. 19. Jag har inte bott här länge. Har du inte det? 2 månader kanske. Ja, jag flyttade nyss hemifrån. Jag har inte ens berättat om det på mina sociala medier. Men Jag är rädd att folk ska öga mig. Ja. Aha, så att du inte får någon bra... Alltså... Ja, nej, alltså jag är livrädd för att folk ska öga mig. Va? Så jag berättar ingenting längre. Nej, för du vågar inte... Nej, jag tror att folk ska förstå. För att de tänker saker. Gud, men vet du, så är ju lite jag också. Jag vågar ju aldrig berätta något för då tänker jag kommer gå till helvete. Ja, exakt. Allting. Ja, så att planen var sådär att jag skulle göra såhär, flytta hemifrån videos och såhär, när jag hittar lägenhet, alltså inreder, men sen så var jag såhär, Då kände du det här kommer inte bli bra. Nej. Jag har ju bott hemma och då hade jag en hel övervåning. Alltså badrum, bastu, pool var det inte, men alltså en badkar, vardagsrum, rum. Så det här är som en del av mitt rum. Så att, hur känns det? Men är det inte skönt? Det är skönt. Alltså jag älskar det. Alltså sådär, absolut att det är ett litet kryp in. Men det är inte så ofta jag är här. Men hur gammal är du? 22. Ja. Men det är och i jag Stockholm. är student. Ja, i Stockholm kan man inte heller flytta hemifrån mycket tidigare. Nej. Alltså jag är från en liten stad. Då flyttade man ju när man tog studenten. Var kommer du ifrån? Örnsköldsvik. Men är din följarskara, vad är det för ålder? Jag skulle väl säga 10 till 25 kanske där någonstans. Unga. Ja, unga. Unga tjejer. Ja, 80% tjejer tror jag. Men det är trevligt. Ska du visa mig runt? Ja. Den här har jag byggt själv. Ja. Jag har också en pall. Pratar vi om varje grej här. Jag har steinat den samma färg som stängen. För sängen är också steinad. Oj, vänta, där låg ett rosor. Vadå, du har liksom... Alltså målat med sån färg. Alltså den var liksom ljus. Du är så här händig liksom. Ja, min pappa är snickare. Ja. Så när folk är så här, du vet inte vad ett riktigt jobb är för du är influencer. Då är jag alltid så här, jag vet, alltså min pappa vaknar 5:00 varje morgon och väckt mig. Så att jag vet hur det känns. Du vet hur det känns. Ja, det är Ikea. Och det gör det ju bara svårare. Vad menar du? Alltså du har inte byggt den själv, alltså du har byggt ihop den. Ja. Jag trodde du hade sågat. Jaha, nej, är du galen? Target. America. From America. Ja, det är sköldpaddor på. You like to be in America. Yes. Bodde inte din kille där? Ja, mitt ex bodde där, ja. Så jag har varit där mycket. För han spelade basket. Ja. I vilken del? Boston. Men var din plan någonsin att du skulle flytta dit sen? Aldrig. Nej. Hur länge var ni tillsammans? 3,5 år tror jag. Men det var ju också det som var lite grejen. Alltså, när tog det slut? Online tog det slut i november. Alltså när jag gick ut med det. November eller något sånt tror jag. Eller nej, det var nog tidigare. Ja. Men det var väl lite det också som var grejen. Att så här, jag vill inte anpassa mitt liv efter honom. För att jag vill, alltså det är här jag har allting. Alltså mitt jobb, mitt management. Om jag ska på inspelningar, allting är ju här. Mina vänner, min familj. Så jag visste att jag kommer inte skita i mitt liv för att anpassa mig efter han. Och han kommer ju inte sluta sin karriär för mig. Jag tror att ska man ha distans så behöver man ett slut. Eller man måste kunna se så här, okej, men vi har distans i 4 år och sen. Exakt. Men vi hade inget sen. Nej, annars ska ju du vara beredd att bara flytta med. Exakt, och det var ju det som var grejen. Att så här, om det skulle ta ett slut så låg det på mig att flytta någonstans. Exakt. Och för han vill inte säga nej till sin karriär. Nej, men det hade jag aldrig velat att han skulle göra heller. Alltså så här, då hade ju han skaffat något agg mot mig sen senare. Nej, alltså, och han är alltså jätteduktig basketspelare. Jag skulle aldrig låta honom göra det för mig eller för vår relation. Nej. Men då kände jag också så här, jag vill ju inte ge upp mitt liv för han heller. Alltså så här, det skulle inte göra för någon.
Tänk det var tråkigt. Ja. Du hade säkert kunnat fortsätta göra influencer-grejer där. Ja, absolut. Men då hade jag kanske inte kunnat göra TV eller så här inspelningar. Är det du gillar mest? Eller? Älskar TV. Alltså det är så kul. För jag får inte fram min personlighet på TikTok. Jag har diagnoser. Det går inte. Nej, det går inte. Alltså, Va? Det är ju när man har diagnoser man får fram det så bra. Ja, nej, men det är det. Jag får fram det jättebra när andra filmar mig eller när jag är med andra mmänniskor. Alltså så här, när jag spelar in med andra så får jag fram det jättebra. Men när jag sitter själv då får jag autism. Alltså så här, jag sitter och det är svårt för att när jag är med mig då är jag lugn och när jag är med andra då får jag speed. Vad är din dröm? Vad vill du göra med TV? Allt. Alltså bara så här. Men alltså olika jag program? Jag har väl ingen dröm så utan bara att jag älskar att upptäcka nya saker, jag älskar att träffa nya människor så att jag tycker att det är roligt att bara få göra nytt. Alltså, men du har aldrig haft YouTube? Nej, eller jo, jag har typ 3 videos. Men jag orkar inte redigera. Men kan du. Och jag har ju köpt folk som redigerar. Ja. Eller som... Jag har ju köpt folk. Som jag brukar köpa Elin. Men jag tycker att det är jobbigt bara att så här, föra över en fil. Ja, jag fattar. Och det ger mig huvud. Alltså jag höll på att hoppa av min skola förra veckan för att jag hade glömt att lämna in en uppgift. Och då fick jag sån ångest över att jag behövde skriva till min lärare och säga uppgiften är sen så nu kommer den. Ja. Och då tänkte du hoppa av istället? Ja, det kändes lättare. Media. Det är väldigt kul. Är det? Ja, jätteroligt. Men du måste ju hade du behövt plugga? Nej, alltså egentligen inte. Jag pluggar mest för att plugga. Är du bäst i skolan? Alltså är du bäst i klassen? Absolut kanske mitten topp. Jag kanske inte är bäst men det är för att jag inte hinner. Jag har C-uppsats nu och sen nästa termin så är det praktik. Sen är jag klar. Men har du något TV du har gjort nu? Det har inte kommit ut än. Idol har jag ju spelat in förra och det har vi gjort nu också. Då har vi en iconic jury så att vi lottade ut några biljetter till slutaudition. Och sen ett program som kommer i jul. Nej, alltså det är så roligt. Jag har aldrig skrattat så mycket i hela mitt liv men jag har också aldrig mått så dåligt. Det tog 10 år av mitt liv. Jag skakade, svettade, alltså gick på toa 15 gånger på en dag. För att det var så intens? Intens och jag klarar inte av att förlora. Det är det värsta jag vet. Jag har ju spelat basket själv. De satte mig på p-piller när jag var 14 tror jag. För att jag blev så arg så jag behövde hormoner som dämpade min aggression. Men gud. Legit. Men varför just p-piller? Ja men jag vet, det är väl det första. Nej men alltså jag behövde ju ADHD-medicin, jag behövde ju knark. Ja. Men det visste ju inte de då. Nej. Så jag har ju problem. Jag har det på riktigt. Alltså, såhär, jag tror att folk tänker att såhär, hon har lite ADHD. Nej, alltså jag psykiskt... Ja, det är på riktigt att det och jag blir arg. Och jag klarar inte av att förlora. Och det var gånger som jag var nära på att förlora. Och jag kan inte hantera det. Alltså det är såhär... Men på den grad att du tycker det är jobbigt i efterhand, så hur blir det här nu? Ja, nu lider jag ju av ångest. För jag har ju skrikit på en tant och jag har pekat fuck you till alla i produktionen och programledaren har jag kastat saker på så att nu... Oj, alltså du är på riktigt. Ja, jag har problem. Ja, det är inte bara lite. När fick du din ADHD-diagnos? Efter att jag tog studenten så kanske 2023. Ja, så för att det var problem. Ja, alltså jag har jättemycket problem. Jag tror inte det syns utåt. Alltså jag tror att jag är såhär chill tjej. Eller såhär, och lite kul. Ja, jag har lite energi. Nej, jag behöver knark. Här är min ADHD-medicin. Den måste ligga. Grejen är att här vill jag egentligen inte ha sånt som är fult. Nej. Typ en tablettask. Men den måste ligga här för att ser den inte så tar jag den inte. Och då blir det katastrof. Ja. Men idag har jag inte tagit. Nej, för att jag kan inte ta... extra skoj. Ja, min manager säger att jag får inte ta ADHD-medicin när jag ska spela in. Nej, ja, vadå? För då tappar jag min personlighet. Och det gör jag. Många gör ju det. Ja. Så här ser de ut, de är blå. Men märkte du stor skillnad när du testade det här? Ja, alltså, jag behöver planera, jag behöver veta. Hade jag tagit den här medicinen idag då hade jag på morgonen så hade jag redan vetat att vi skulle göra det här. Och jag hade redan svarat dig igår. För då hade jag varit inne och liksom checkat och så här planerat. Och jag hade, när du hade sagt att jag blir sen, då hade jag varit så här: okej, hur många minuter? Vet du när? Oj, är du så jag hade då? behövt veta, då får man ju så här. Nu är jag så här, okej. Jag säger, fan jag måste städa idag, helvete. Men upplever du då att när du tar medicin försvinner din personlighet så mycket så det är ett problem? Nej, hur men hade du varit då i den här inspelningen? Jag är inte så intresserad så bara. Nej men gud vad obehagligt. Alltså jag tänker såhär, alltså när folk... Kan vi gå vidare? Ja men lite så. Alltså jag tycker typ, eller såhär, om jag sitter i skolan och har tagit min medicin. Alltså
Jag har ju vänner i skolan. Ja, Ehm, som ser direkt, eller? nej men så Håller de där. om jag Ja, exakt så. om jag träffar dem utan medicin, då har vi ju så kul och jag pratar och vill veta. När jag har tagit medicin och de ska komma och alltså ha gossip, Du vill inte. då är jag så här, nu kommer de här och stör. Jag sitter här och ska plugga och de kommer hit och tjabblar. Ja. Men tar du den typ varje dag ändå? I skolan varje dag. Jag åker till skolan och har glömt medicin, då åker jag hem. Ja. Det finns ingen anledning till att jag är där. Nej. Alltså det går inte. Men du, skulle du fortsätta visa mig runt? Ja, just det. Här har vi min fönsterbräda. Här har jag lite böcker. Läser du mycket? Ja, faktiskt. Den här har jag börjat läsa. Ja, den där försökte Eller jag också någon började gång läsa den när jag var på semester, men sen så insåg jag att den här kan inte jag läsa när jag är på semester. För att jag ska kunna bygga habits så måste jag göra det i mitt natural habitat och inte på en strand i Hawaii. Nej. Där. Vad var det där då? Försök filma inte så mycket. Det här, filma inte här. Tar man sig en liten kaka då eller? Varsågod. De är Det här är jättegoda. från någon inspelning eller samarbete? Det här är nog samarbete, tror jag. Gud, jag börjar kolla där uppe. Ja. Alltså, förvaringen i den här lägenheten. Hur liksom, där uppe kör du liksom apoteket eller? Ja, Det är det och pasta och chiafrön och cornflakes. När man flyttar hemifrån, då är ju allt bättre än att bo hemma. Bo hemma. Alltså jag var ju så, jag skiter i. Jag kan bo i en skrubb. Men planen är att jag ska göra något som täcker det där. Och sen ha, vad heter det? Hyllor där typ. Och sen ska jag ha, den här kan ju inte stå här. Nej. Det är ju jävla snuskigt. Vadå, det är Jag kläder? insåg inte när jag tackade ja till den här intervjun vad den jag handlade tackade om? ja till, tror jag. Nej. Eller jag visste Det är ju så bra. Jag var så här, ja! Och jag visste ju. Men sen så insåg jag ska visa mitt hem. Du bara fuck, vänta. Och då just kom det, jag här gick på, ju. vad har jag för inredning här? De här fina Tackade tavlorna. du ja en dag när du inte hade tagit medicin? Ja. Ja, obviously. Man ska alltid pricka dem när de inte har tagit sina mediciner. Då Nej, tackar men de ja. här är planen att jag ska bygga något. Eller pappa ska bygga något på den här frysen. Som mamma har köpt. Jag vet inte varför hon har köpt en frys. Frys. Vart är kylen då? Här. Vad har du där inne? Det är för kul. Men gud, typ fyllt med saker ändå. Ägg och... Massa ägg. När jag gick till affären så köpte jag 10 pack ägg. Och sen så, Hade du massa? när jag hade medicin, och sen dagen efter så tog jag inte medicin, så hade jag glömt att jag hade köpt ägg. Så köpte jag 12 pack Är igen. det så det blir för folk som köper igen? Men det är så här städat och fint i din kyl. I like this. Lagar den du är mat lite- här? Ja, mycket. Gör du? Men jag brukar köpa för dagen. Alltså jag kommer inte från en familj som storhandlar. Nej. Vi är alltid dagshandlat. Här var jag på Spar. Nej, du måste typ se när jag var på Spar. Jag ramlade ner i ett hål. Nej, vänta, här. Får se. Här kom det upp sådana bilder. Oj, en kyss. Nej. Nej. Är du där nere? Jag sitter fast. Nej! Jo. Alltså vadå, det är en sån här platå typ och så har du och så där har bakom. jag, så sitter jag där med rum. Jag behövde, 4 män behövde hjälpa mig ut ur Nej hålet. men gud. Men sen kom jag ut. Från Isa. Hon är hon som Hon har filmat. stod ju och garvade bara. Det var Jävla hon som fitta. filmade. Är det här dina favoriter? Ja, jag älskar cornichon. Ja, Just ja. det. Ja. Fuck. Här. Fett Vill du gott. ha? Ja, alltså why not? Alltså, let's go with the flow. Jag älskar folk som har ADHD för att det leder till så mycket kul. Det kan börja med en bild och sen äter man en cornichon och sen... Man vet inte vad som Visst var den händer. god? En väldigt bra cornichon. Visst. Vart köper man de här? Lidl tror jag. Och sen ska vi se dig. Det här är en pris. Vad har du där i? Här. Fryst ost. Kan man frysa ost? Nej men jag vet inte om man ska ha det, men ja. Nej, Ja, det här. Filmeni. Vad är Det det är här? ryska typ tortellinis. Så Aha. här ser de ut. Som Jag en kan film. göra några så kan du pröva. Vad gjorde du när du gick ut skolan? Hur hamnade vi här liksom? Som influencer. När jag tog studenten, samma dag som jag tog studenten fick jag 150 000 följare på TikTok. Va? Men hade du redan börjat med TikTok? Ja, du, eller jag. lite. Så att det var den våren som jag fick massa följare, för då började jag göra tjejtips och sånt. Jag har gjort lite allt möjligt. Jag började med sminktips och sen så gick jag över till att jag visade så här hauls och så här klädoutfits.
Och sen så började jag med tjejtipsen. Tjejtips del 12. Varje gång du träffar en kille, ha samma parfym. För då kommer han associera den parfymen med dig och sen om han känner den ute någonstans så kommer han tänka på dig. Om du skäms över att köpa någonting, köp ett kort till. Så jag vill säga att du går in i en affär och köper kondomer. Köp ett kort till så att det ser ut som att du ska ge det till någon. Den typ januarin. Och det slog så. Men kände du liksom någon som höll på med det här? Eller? Nej. Du var en vanlig tjej, gick i Men skolan jag var mobbad. och sen... Nej, alltså jag har aldrig varit populär. Och inte så känt massa influencers typ. Nej, aldrig någonsin. Nej, jag lärde känna de här. Men alltså många influencers, framförallt TikTok-influencers, är inte de populära. Det känns, Nej, alltså, jag vet inte om jag har fel, men det känns som att folk som typ så här, var bloggare och typ YouTubers när jag var liten, det var sådana som typ var populära. Och också blev populära på sociala medier. Så känns det inte alls på TikTok. Det känns som att alla har... Typ, det är folk som typ har haft svårt att få vänner. Eller så här, inte haft så mycket vänner. Och då har tagit sig till en plattform för att typ få dem. Exakt. Sen har jag haft vänner. Alltså inte så. Men jag har aldrig varit den som har mycket vänner. Nej. Och 1:an till 3:an blev jag mobbad. Och sen 4:an så började jag på en ny skola. Och då blev det ju tvärtom att jag blev väldigt hård. Och då blev jag också väldigt aggressiv. Som man blir. Och då så fort någon gjorde någonting mot mig så slog jag dem. Och då fick jag väldigt mycket skit. Och jag tror inte att jag har varit en så här stor favorit bland lärare. Jag har också pratat väldigt mycket. Jag tror att det har varit jobbigt för andra elever. Men och jag har aldrig så här, haft en smak för stil. Jag har aldrig varit bra på att så här, klä på mig. Var det snyggaste och så? Nej, aldrig. Och så här, men du var duktig i sport? Ja, det var jag. Jag har alltid varit väldigt bra på basket framförallt. Men för det var den enda sporten där man skulle vara väldigt stark. Och det har jag alltid varit. Jag alltså, du stark. slog in de där bollarna. Alltså. Det var också den platsen där jag hittade vänner. Och där har jag ju vänner som jag fortfarande är vänner med nu. Men skolan var nog, där hade jag nog lite svårare att få vänner. Och där var det lätt att så här, det blev bråk eller så här, byta vänskapskretsar. Och så här, men så då var du 19 då, eller 18? Alltså när du gjorde den här TikTok-grejen? Ja, 17-18 typ. 17-18, för när du gick ut där. Exakt. Och det är ändå några år sedan nu. Så vad gjorde du? För då bodde du hemma och då började du liksom göra TikToks typ. Alltså jag har ju lagt ut grejer på Musical.ly och de här också. Och min mamma har skrivit en doktorsavhandling om min tvåspråkighet. För jag pratar ju både svenska och ryska. Så hon har ju forskat om barn som har två språk och hur de byter och vilket som blir deras primära och varför och sådär, hur föräldrarna måste, och allt det där. Så hon har ju filmat hela min uppväxt. Så jag har ju alltid haft en kamera framför ansiktet. Så att jag tror att jag är väldigt van vid att bli filmad. Alltså jag blir inte stel typ. Nej. Och sen så har jag alltid älskat showa. Uppmärksamhet. Vad gör man nu då? Nu går de i här. Ja. Från fryst. Ja. Så slänger du i. Ja. Äter man dem som de är? Ja, med gräddfil. I Ryssland äter man allt med gräddfil. Men okej. Och sen när lärde du då känna de här TikTok-tjejerna? Det var ju när jag kom in i branschen. Så den... Började du få så samarbetsförfrågningar och grejer då? Ja, exakt. Och då jag hade ju ingen aning om hur man gjorde någonting. Nej. Eller så här. När skaffade du ditt management? Det var nyligen. Det var den här hösten, eller förra hösten. Så i november. Jag hade ett annat management innan det. Och någon annan som hjälpte med någonting innan det. Men det här är det första management där jag känner så här: oj, det är friends. Jag skäms inte över att gå in på mitt bankkonto. Nej. Det känns eller jag får inte liksom... ångest. Liksom. Men Isa lärde jag känna när jag hjälpte Tilda att flytta ut från sin lägenhet i Solna. Och det var då jag lärde känna Isa. Och det var också då jag lärde känna Nishti. Ja. Det är ju en väldigt bra alltså ni känns ju också i samma kategori, alltså det är ju samma kontakter, samma grejer, liksom, mycket tv, mycket grejer där liksom. Och de är verkligen nära. Har ni köpt den här lägenheten? Ja. Eller du? Ja. Eller ni? Nej, alltså jag menar dina föräldrar. Ja. Ingen? Eller? Mamma? Ja, nej, men alltså mina systrar har ju bott i den här lägenheten också. Fattar ni har haft den liksom? Ja, exakt. Och sen så ska jag köpa efter det här. Så nu sparar jag för att kunna köpa. Vart vill du köpa? Gärna på Söder. Jag gillar Söder. Södertjej. Ja, du är det. Pratar mamma med dig alltså, hela tiden hemma? Ja. Jag tycker det är fett obehagligt när hon pratar svenska med mig. Om hon ringer nu då pratar ni liksom? Ja. Ska vi ringa henne? Алло. Привет. Что ты делаешь? Я сижу. Люда вообще, она говорит, ты найди такую маму, которая... У меня интервью здесь. Oj, men gud! Alltså, Att hon vågar
ta emot folk. Vad skulle du säga är det värsta och bästa med mig? Alltså det värsta tycker jag, vi börjar med det värsta, du är lite sån här otacksam, att du glömmer bort saker som var bra. Som till exempel igår du sa, men vi gjorde aldrig något roligt, vi det har jag. hade inga regler, jag fick göra vad jag ville och det stämmer inte. Det sa jag inte alls. Okej, kan du säga någonting bra med mig eller är jag bara en hemsk dotter? Nej. Du är oerhört snäll, du är oerhört omtänksam. Hur ska man säga, jag vet att om man har problem, oavsett om det är jag eller någon av dina vänner, du kommer att avbryta allting och så kan man räkna med det. Alltså du kommer att hjälpa till. Det är någonting som jag värdesätter väldigt, väldigt mycket. 2 hours later. Vi ska fortsätta med intervjun nu. Så allt annat är bra. Okej, tack. Jättebra. Speciellt skulle jag säga. Alltså. Du måste lära mig hur jag säger det här. Pilmeni. Kan jag inte säga det på svenska? Pilmeni. Men din pappa är svensk. Ja, helt svensk. Alltså den svenskaste mannen som finns. Lever de fortfarande tillsammans? Nej, galen. Här är parfym. Ja. Do you have a favorite? Parfym? Japp. Ja, det är den här nishan. 100 Silent Ways. Det har jag aldrig hört. Va? Nej, men jag har aldrig hört om det här. Aldrig. Va? Det är typ något turkiskt märke eller något sånt. Det står Paris, men det är turkiskt. Eller? Ja, nej men... jag vet Eller inte vad vad det menar är, du? men jag tror att det är något så här mellanöstriskt. God. Ja, den gillar jag. Ja, och så små Chanel hårklämmor. Ja. Fint ska det vara. Smycken. Ja, Lite allt. lite allt möjligt. Och sen här har jag parfymerna för de ska ju tydligen inte få något solljus på sig. Nej, Nej. bra ju. Och egentligen inte värme heller, så inte in i badrum. Nej, exakt. Den här tycker jag, det här är hårparfym. Ja, från Kerastase. älskar. Den är så jävla trevlig. Den Älskar här hela gillar den här jag också. serien. Burberry-parfymen. Den här, Armanis nya, gillar jag också faktiskt. Den Just är det. lite söt. Alltså fruktig typ. Den var lite annorlunda mot deras Ja, andra deras tycker jag. andra. Den här gillar jag. Det här är Är inte det så Not a här? Perfume. Ja, Från den Juliet här. Hazelgun. Och den luktar helt annorlunda på alla. Har du testat den nya Juliet Banan? Hazelgun? Nej, jag ska få den. Ja, Eller det var den- faktiskt alltså, trevlig. Jag gillar Måste inte säga. den här så mycket. Men Men det, jag tror... har lite svårt för deras andra. det är kokos tror jag. Aha, Ja. det är inte för mig. Sperma. Tycker du det luktar så? Gott sperma, du har luktat på. Här är mitt badrum. Är det godis? Min syster var i Kina. Ska vi pröva? Ja, men varför har du dem inne på toaletten? Det Vad är där det var här? från när jag var inlagd. Då är du så inlagd. Ja, jag Vad är var det så du har? Halsböld. Halsböld. Vad är det? Oj jävlar, är det whisky de här eller? Jag smakar nu. Ja, det smakar Kina alltså. Men typ lite vibe eller? Men kan du berätta om den här halsbölden? Ja, jag har haft jättemycket problem med min hals. Alltså genom hela min uppväxt. Jag opererade bort halsmandlarna när jag var 5. Men de gjorde det när det var infekterat. Så de fick inte bort allting. Så att jag har fortfarande halsmandelsvävnad kvar. Oj. Och det har gett mig jättemycket problem. Så att så fort jag typ... Ja men när jag var yngre, om jag hade typ basketturneringar. Så fort jag kom hem, då blev jag sjuk. Och då fick jag alltid ont i halsen. Eller när jag är stressad mycket, då får jag halsböld. Och nu har jag haft väldigt mycket under. Och varför behöver man bli inlagd? För att man har så ont. Och vad jag är så vad sjuk, hjälper de liksom. med på? Alltså jag kan inte svälja. Nej, Så jag kunde inte ens svälja antibiotika. För att det är så svullet så att även om jag tar igenom smärtan av att svälja. Vilket är, alltså den smärtan, alltså det gör jätteont. Ibland så kunde jag vakna när jag sov för att jag svalde när jag sov. Och då fick jag så ont att jag vaknade av smärtan. Så lite av det och sen för att det blir så svullet så jag kunde inte svälja. Så att när jag försökte svälja antibiotika och det gjorde jätteont så kom den inte ens ner. Nej, jag fattar. Och sen så måste de ju tömma halsbölderna. Då går de in, sprutar spruta i halsen. Ja. Typ så här 5 gånger för att det ska inte göra ont. Sen så går de in med en kniv och snittar och så drar de ut var. Kommer tillbaka. Fan, kan de inte försöka operera bort ännu mer? Det är det som de ska göra. Så nu ska jag opereras om 2 veckor. Okej. Så att du verkligen kan få bort det här gamla skiten. Ja, exakt. Då går vi vidare till badrumsskåpet. Så. Dammade du lite där med foten? Yes. Nej, direkt. Jag filmar inte för mycket för då får jag ångest. Här är mitt. Hudvård, jag använder bara den här. Vad menar du nu? Alltså den här är skitbra. Men bara den? Rengör av Ibland den. Det här är koreansk hudvård. Väldigt populär i Korea. Alltså en återfuktande kräm. Med massa ceramider, niacinamid. Stärker hudbarriären. Den där är också jättebra. Har du varit i Korea eller? Nej men jag har koreansk plugg. Aha! För att den här köpte jag också när vi var i Korea. Båda de här. Very good.
Det här är en av Koreas mest sålda pimple patches. Så bra. Både den här och sen finns det en grön förpackning. Också jättebra. Den här har jag använt när jag har periodal dermatit. Ja, det har du. Eller jag har haft det en gång. Vad har du tyckt? Den Funkade funkar. det bra? Ja, det här var det enda som funkade. Ja, för den här är ju jättepopulär om man har det. Gillade. Det är hudvård. Och vad använder jag? Då bara de här när jag tvättar. Den här har jag använt klart. Just det. Alltså Och jag en tror att jag sån har balm. jag har en till. övervikt. För att jag visar. Ja, kolla. Ja. Bevis på att jag använder. Håller du på att spara här så till? Nej, men det här är saker som Empties. inte får plats. Ja, exakt. My empties right now. Video. Ja. Men det är typ det. För grejen är att jag har haft jättemycket problem med min hy. Har du? Jag har haft akne och sådär, allt möjligt. Hur Sen blev du jag- av med det? Jag vet inte. Ja, du behövde ingen läkarhjälp. Nej, för jag Var tror det bara inte att jag du var ung fattade. och liksom hade akne? Ja, jag tror inte jag Ungdomsakne. fattade hur mycket akne jag hade eller. För nu när jag kollar tillbaka. Jag tror att det brukar vara tvärtom. Att man Ja, är såhär, exakt. gud, det här är Jättemycket. jättemycket. Men jag fattade typ inte. Jag tror att det är för att jag tror väldigt bra om mig själv. Jag inser aldrig. Nej, jag inser typ aldrig när någonting är fel. Nej. Med något. Alltså även när jag mår dåligt så är jag såhär, men man kan ju må sämre. Så Som du typ. sa där. Ja, exakt. Du har ju eye patches där också. De ser trevliga ut. Är det Swede? Ja, Ja. jag älskar Swede. Men man kan inte ha de här innan man sminkar sig. Nej, de börjar rulla. Ja, det rullar som så jävla fan. jobbigt. Men en sak jag undrar, du har så himla fina fransar. Tack. Använder du något serum? Jag har serum men jag glömmer alltid sätta på. Men har du sådär? Ja, det här är mina fransar. Det är ditt. Och ditt hår, eller hur? Ja. Jag bara, det ser tjockt ut. Men jag har Att du har en liten svans där. Men gud. Från BHBD. BHBD. Den tar du på ibland. Ja. Vet du vad de har kommit med? Clips. Ännu bättre nu tycker jag. För ibland kan jag bli lite rädd att den här ska åka av. Ja. Men nu har de såna jättetunna clips som man kan Okej. klipsa fast. Jättefint. Jag måste dock färga den här för den är alldeles för ljus för mitt hår. Eller färga mitt hår. Alltså så jag måste göra någonting. Men jag är mer smink. Men här har du också ett som jag älskar från Target. America. Ja, från America. De tar bort alla fläckar. Ja, det är För så det är jävla jag bra smart. på. Fläcka ner saker. Fläcka ner saker, det är du bra på. Jag har talang. Hårvård gillar jag mycket också. Men här är också en till favorit från America. Crest. Ja! Whitening strips. Jag har packat på mig mycket. Alltså. För grejen är att varje gång jag åker till USA då vet jag ju inte om det är min sista gång. Nej. För grejen är att när jag och mitt ex gjorde slut då visste jag ju såhär. Nu är det över eller? This is probably the last time I'm gonna be here. Gud, det var så mycket roligt. Vem är det som tipsar dig om alla grejer? Jag lär mig själv. Jag gillar att veta såhär. Ja, det gör det. Jag gillar att lära mig om såhär, molekylnivåer och såhär typ. Jag har ju ingen kollagen-grej som man lägger på ansiktet. Nej. För kollagen har för stor molekyl för att penetrera huden för att kunna göra skillnad. Så att ska man ha kollagen så måste man antingen ta det oralt eller spruta in det. Alla de här Men kollagenkrämerna du tycker jag är är liksom scams. intresserad av. Jag älskar, men jag hatar att bli scammad. De här har jag köpt. Den här är köpt i Japan. Finkräm. Ja. Det här är köpt i... Det här är tretinoid. Den använder jag inte just nu för nu försöker jag bara stärka min hy. Ja. Det här är azelaic acid. Det här är köpt på apotek i Egypten. Där säljer de... Ja, jag har hört att de säljer hur mycket. Ja. De säljer Ozempic där. Gör de? Jag svär på allt. Gud, det är som i Mexiko. Där kan du Alltså också man bara, kan köpa allt där där. kan du gå in på ett apotek och bara hello. Det här är faktiskt jättesmart. Det är en pimple patch som man kan sminka över. Så den blir liksom jättetunn. Det här såg jag senast jag var i USA. Ja. För då blir den som en film. Exakt. Så att man tar den och den blir som en liten film. Så kan du sminka över. Så kan du dra bort den sen. Exakt, så man gör liksom så. Och sen så låter man den torka och så kommer den torka. Och sen så kan man sminka över den utan. Och om du typ precis har klämt någonting så vill man ju inte lägga smink över. Nej, för då börjar det vattna och det blir så Den är himla. inte nice. Sånt här då? Bus? Ja. Använder du bromsa eller vad kör du? På kroppen? Jag fick den här i ett PR-skick. Men kör du något för kroppen? Nej. Du gör inte, är du så här brun? Ja, men jag har en bus tror jag. Som jag har köpt, men jag har Som fortfarande gör inte mig igen. använt. Det är så bra med folk som är dåliga på att ljuga för då ser man Nej men jag har ju har du varit i solat Hawaii. solarium liksom? Jag har varit i Hawaii. Aha. Så att jag är inte så här Nej, naturligt så. du har varit i Hawaii. Det här är min... Oj, Elin, kom och ta en titt. Här är de här otroliga maskerna från Japan. Men vem åker till Japan och Korea och liksom? Nej men vi åkte till Hawaii och sen så
Alla flyg cancellades ju och så åkte vi till Japan istället. Aha. Ja, och så mellanlandade vi där. Och då... Det var då du kunde köpa allt Ja, sånt där exakt. kul. Den här busen köpte jag på apoteket. Ida var? Men jag har inte använt den än så jag vet inte om jag kan säga jag kan inte säga att den är bra. Nej. Rakar ansiktet Ja, det gör det. alltid. Hur ofta Älskar bör man göra det? Kanske en gång varannan vecka. När jag ser att min mustasch kommer ut så brukar jag... Ja, men är det för att du tycker om mustasch eller tycker du sminket Nej, blir ansiktet. finare? Alltså, Men tycker du att det mustaschen liksom hade jag lägger sig fint Ja, här? mm. Ja, Och bättre. hudvården snappas upp bättre. Ja. De här maskerna gillar jag. Den från Glow Ja. ID. Den här jättebra. Kollagenmaskerna. Alltså grejen är att jag tar dem ju inte för att få kollagenet i dem. Nej. Utan det är ju för det här glowet som man får. Exakt, och det känns som alla de här som smälter in heter kollagen. Jag vet inte Exakt. varför, men... Ni vet ju hur mycket jag älskar både vardagslyx och beauty och jag har en nyhet som vi ska gå igenom som passar in i båda de här segmenten. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Xlash och deras nyhet är Longevity Multi-Zone Gels. Det här är alltså patches som du kan använda på alla ställen i ansiktet. Så istället för bara den här klassiska under ögonpatchformen så är de här formade i 3 olika delar som ni ser här och dränkta med serum. De är fortfarande i hydrogel, men det är en ny räfflad yta på dem, vilket gör att de sitter alltså likt ingenting annat. Så de här kan ni använda medan ni går runt hemma, ni kan använda dem medan ni tränar. Vad man än gör egentligen i vardagen så kan man använda de här på. Och det som är så bra är ju att de är utformade efter olika delar, så jag tänkte visa er. Så först har vi då den här delen som är den största och som passar perfekt under ögonen. Och de passar verkligen också helt perfekt att ligga här under ögat. Och du kan välja precis hur du vill sätta den, vart du vill sätta den. Och de här innehåller både exosomer, de har PDRN i sig, de har squalan. Allt för att jobba med att stärka barriären, boosta hudens eget kollagen och verkligen återfuktar huden på djupet. Den här delen är perfekt att sätta här. Ni vet, man får lätt en torrhetsdel här. Jag tycker alltid sminket här sätter sig rätt dåligt för att man är så torr på den punkten. Och då är det här det perfekta sättet att sätta den här som verkligen går in och återfuktar och hjälper till också vid fina linjer. En annan del som de så genialt har gjort så att man kan jobba med är den här delen. Ni vet de här linjerna. Här blir det ju lätt att sminket sätter sig lite dåligt. Och då är de här toppen. Att sätta så här inför man ska sätta smink till exempel. För att verkligen gå in och återfukta den här delen runt munnen. Du kan ju även sätta det såklart på läpparna, runt läpparna. Du kan jobba med de här precis som du vill. Men jag älskar att de finns i de här olika storlekarna och är gjorda för hela ansiktet. Och jag har ju pratat väldigt mycket om longevity som är just att man med åldern, både huden och inifrån, hjälper kroppen och huden med sina bästa förutsättningar. Att ha sina bästa förutsättningar. Så att man går in här och hjälper den att boosta sitt eget kollagen, man stärker hudbarriären, man ger den fukt utifrån. Jag tycker också om att lägga patches som en del av min vardagslyx. Jag tycker att morgonen blir så mycket bättre när man startar den med att unna sig själv något sånt här eller inför man ska gå på en fest eller bröllop. Att man har en sån här grej. De ligger iskalla i kylen, man plockar fram dem, man tar dem till sitt kaffe. Det blir liksom en del av en wellnessrutin som inte behöver vara så märkvärdig. Men just att man gör de här små sakerna för sig själv som gör att det känns bättre i kroppen och att man mår bättre. Det är verkligen en väldigt rolig nyhet från Xlash som jag tycker att ni ska spana in. Jag länkar dem och deras andra produkter här under videon. Det här är grejer som sparas för när jag ska... De här är nya grejer. Ja. Här är det också samma sak. Men här är det också grejer som inte har öppnats än. Älskar de här. Ja, älskar. De som blir som grädde. Ja, jättetrevliga för kroppen. Mantle, pissdyrt. Men väldigt bra. Alltså får du såna här saker då eller köper du? Den där har jag köpt. Men jag fick först. Och sen så köpte jag när den tog slut. Men är du en sån som så här, när de där krämerna tar slut, kommer du köpa nya eller tar du något annat du får i ett bud? Vilken av dem? Ja, men typ den där vita. 347. Nej, den kommer jag inte byta ut. Jag kör bara den. Jag har köpt 5 stycken. Så du har som är vissa grejer som är så här, det här köper jag om. Ja, och så vissa grejer som inte betyder lika mycket. Det kan du byta. Ja, sant. Den. Ja, vad tycker du om den? Bra. Hypoklorsyra, en av mina favoriter faktiskt. Gillar. Jättebra produkt. De här gillar jag. EOS. Jag gillar ju deras body lotion, deras body wash har jag och sen shave oil. Och sen de här från Lush gillar jag. Vad är det där? Massagekaka. Har du inte sån? Nej. Det här är det bästa som finns.
Men vadå? Vad gör man med massagen? Eller? Nej, alltså man masserar. Alltså den heter bara... Eller man kan ju använda den till massage om man vill. Men för att smörja in sig. Den har chia-smör. Man blir jätteåterfuktad och den luktar så gott att det finns inte. Oj, och det blir ju helt så här moist. Exakt. Så man drar den bara sådär? För den värms upp Oj, på och den huden. blir också så fin. Alltså, Ja, som man får så fint glow. Alltså såhär, om man har en klänning och bara såhär... drar lite över. Ja, dra på bröstet. Och den här doften ska de ta bort. Så jag har köpt typ 5 stycken. 6 bomb. 6 bomb. Ja, Ja. 6 säljer. 6 säljer hörni. Då är ganska mycket grejer här ju. Ja. Alltså... Hår, jag älskar hårvård. Okej. Jag Det här är väl... Jag har en hårobsession. Här tar du bort smink typ? eller? Ja, exakt. Ja. Den för ögon. Alltså den här zero-grejen tar ju bort det mesta. Det här är typ om jag känner mig lite rolig. Den Vänta, här- först har jag en väldigt stor fråga. Den här var jag så Tandborsten? sur. Nej, den här vill jag ju ha. Men det jag insåg att det var från Japan. För när jag var i Korea fanns inte den här. Vad tycker du om den här? Har du Bra. hunnit testa? Ja, jag köpte också. Vill du ha? För jag Nej. har extra hemma hos pappa. Ja, men det kan jag ju inte. Vad heter det? Men jag blev lite... Grejen är att såhär, jag fick någon snille grej. Och då blev jag rädd för all hudvård. Okej. Så det är därför jag bara använder den här 347. För det här är väl någon sån... Det är C, vitamin, hyaluron. ja. Och man ska använda den här också typ över. För den här är lite mer milky uppe på. Oj, vad trevligt. Lite Road, har du testat deras? Ja. Och så köpte jag den här SPF:en också. Ja. Den ska också vara jättebra. Gud, man blir... Ja, jag smörjer den här handen. Oj, sorry. Så var ringen. Eh. Vad är den så här lätt? Alltså den är så här lätt, det är en vätska bara. Det är SPF. Hur fan får du den i... Jo men hur liksom... Hur hinner du snappa upp den i ansiktet tänkte jag så här. Alltså den är som en vätska. Alltså du tar den här då. Shit. Som en... Ja. Oj, vad sjukt. Nice typ. Den här Alltså, tandborsten är jättebra. som ett serum bara. Men den här hade jag inte köpt om jag inte hade fått den. Jag tror Nej. den kostar så här 6 lax. Ja jag vet. De där Oral-B. Men jag har, dyra. det är sånt jag inte lägger pengar på. Nej. Jag köper på Ica. Så här strumpor och sånt köper jag på Lidl. Ja. Är det där en deo? Ja. Gillar du den? Jag köpte den igår. Så att Ja. det får ju du avgöra. Om det var... Det är jag och vad heter han? Som luktar under armen. Ja. Ja, Martin Björk. Ja. Ja. Den här, jättebra. För under armarna. Jaha. Den här använder jag inte i ansiktet. Nej. Jag är inte galen. Nej. För att få bort liksom. Bakterier. Och jag vet att om man är mörk under armarna så hjälper den. Nu är inte jag det, men jag vet att Ja, folk som är det, den fungerar för. För det är också bakterierna som luktar. Exakt. Okej, till hår nu då. Shampoo och balsam. Kerastase gloss. Eller Yes. Redskens soft. Ja. Tycker du att den... För jag kan tycka att det här tynger ner mitt hår lite. Men du kanske har så tjockt och Jag kan fluffigt tycka hår. ibland att det blir lite, det kan lätt bli fettigt. Ja precis, det är det jag också upplever. Men Då tycker jag den här är enklare. jag har också den här gula från Gisou. Den tycker gillar jag är bra. jättemycket. Ja. Och sen den här för... Den har man ju köpt. Ja, väldigt bra för att cleanse, tvätt. Nej, den är väldigt volymgivande och härlig. Scalp detox. Kör du det Har jag ibland? sen. Ja. Är det lite korn i den eller? Ja, Och så kör du in det i botten och Ja. detoxar lite. exakt. Det är nice Så att det för inte att få bygger bort upp för skit. mycket. Så det var det för kroppen. Är det något mer när du Nej, ändå det är är i för duschen? håret. Ja, förlåt. För hår. Kroppen, använder du så? Kroppen, den, Ja. EOS. den här. Strawberry daiquiri. Och sen skrubb i samma doft som... Sexbomb. Och sen intim tvål och intim shave. Ja, från ett speciellt märke eller kör du bara lite? Nej, alltså det som är på rea. Ja. Det här är något hår... Det är den som fanns i tub, eller hur? Ja, exakt. Jag förstår ju inte vad som står. Man är dålig på koreanskan Ja, eller japanskan eller exakt. det som står där bak. Sen den här har jag. Det är en leave-in. Jag lägger in det i duschen om jag vill ha mitt lockiga hår. Ja, du har lockigt. Eller lockigt får man inte säga, det är vågigt. Ja. Annars kommer TikTok-polisen och säger... Du har inte lockigt hår. Ja, Vet du vad såklart. för att vara lockig då måste du ha 3 varv minst. Visa mig vad du tar i när du kommer ut ur duschen. Jag har lite olika Plocka de här till alternativ. mig. Du har olika kategorier här, det gillar jag. Ska vi se, innan dusch först. Den här använder jag inte om mitt hår är nice. För jag vill inte råka sådär fetta ner det. Den Det är Maria Åkerbergs ja. rosmarin. Men jag har Rosmarin. bytt smart för dig. sprayen från den här Wow, Color Wow Jättesmart. grejen. För att den ska ju in i botten. Precis. Den här lägger jag typ om jag har haft tofs eller om jag ska duscha.
Ja. Och det är för att håret ska växa mer och hårbotten blir bättre och så vidare. Exakt. Ja. Den här har vi också. Grow spray. Ska också göra det. Också in i botten. Ja. Den här har jag i innan jag ska duscha. Det är så jävla bra. Ja, pre-shower. Du vet att den där inte finns i Sverige? Är inte det konstigt? Det finns ju bara oljan. Ja. Och den är ju lite väl fet tycker jag. Den där är liksom lite mer lätt. Det här är och härlig. weightless. Ja. Och det här är ju då innan dusch för att vårda håret innan duschen. Exakt. Om man undrar. vad det är. Ja, men det är väl typ det som jag använder egentligen Ja. innan. Den här bonding-serumet älskar jag. Den luktar Men det så är himla efter gott. dusch, eller hur? Ja. Fan vad gott det luktar. Den här hade Gine sitt badrumsskåp. Ja. Vem? Gine Margarete. Alltså den luktar så gott. Och den är så tunn så den blir inte fettig på något Nej. sätt. När du liksom har handdukstorkat hår, kliver ut ur duschen. Är det där serumet du tar eller tar du någon sån här kräm också? Jag går på känsla. Ja, du tar Alltså lite vad du den känner. eller den. Ja, Den här är också jättebra. Gillar. älskar. Jag gillar bonding. Ja, Produkter. stärka håret lite. Det här är en av mina favoriter efter duschen. Älskar för att det blir antifriss. Ja. Och mitt hår blir väldigt frissigt. Den här har jag typ alltid. Men om jag ska använda, om jag ska torka det. Om jag inte torkar det så är det inte alltid jag Nej. använder den. Men om jag torkar så använder jag alltid den. För den har också heat protection i. Yes. Du är så påläst. Och den här, den tycker jag också, den här är ju, måste jag också vara försiktig med för den kan bli fettig. Inte för mycket. Nej exakt, det är det jag verkligen gillar med den här relaxen. Men den tar ju slut på en sekund. Fattar den för liten? Den här har jag använt fram tills nu när jag gör en slickback. Men den börjar lukta... Den gör det. Är du säker? Ja. För sist tyckte du att sperma luktade här, alltså tropical. Så att jag vet inte. Nej men grejen är Ditt att omdöme är... nu luktar den Men jättegott. är den inte gammal? Nej, den luktar gott. Visst. Men så fort jag lägger den på händerna. Och det är inte för att mina händer luktar. Du ska vänta lite för när den kommer in Då är den... så kommer den börja lukta. Riktigt. Bulv. Olaplex, number 6. Det här är nog den som jag går efter minst. Ja. Om jag ska vara helt ärlig. Men den kan komma in ibland. När du får När jag får för det. känsla. Ja. Så här, Olaplex, just det finns. Den här gillar jag väldigt mycket. Amika. Jättebra. Lätt olja. Ja, men grejen är att det är så här, det här är hair protection. Men det kan man inte ha, känner jag. För det är så här, jag kommer inte kunna lägga i Vad menar den du? här oljan i hela håret. Alltså heat protection då? Ja. eller? Ja, nej. För att den ska... Som olja, jättebra. Jag vet. Men som heat protection... Vet du, det är det där folk gör fel. För då tänker de, bra, då har jag Nu det. har jag heat Och man bara, protection. men du tog ju en droppe. Exakt. Den har ju inte täckt Jag kan ju ditt inte... hår. Det är det jag menar. Alltså jag kan ta 1 till 2 droppar av den här och den är amazing. Men den är ju inte tillräckligt. Nej, för då att måste man ju kunna- ha en sån här spray eller något som du kan ta hela håret. Exakt, som den här Kerastase. Exakt. Men den här då? Den, wow, goddess. Jag har varit på en föreläsning om den här. Ja. Så jag vet ju hur man ska använda den. Ja. Det är bara att så här, jag hade velat ha typ mer glans. Du är inte helt såld på den. Nej för grejen, den här ska ju vara all in one. Den här ska liksom få Ja, allt alla att saker. hålla, den ska reparera. Dock, de har patent på molekylen som är i den här. Och den ska ju verkligen, Stärka upp inifrån. ja. Ja, jag älskade den först och nu har jag glömt bort den lite. Ja, Den där Jag kör du använder när jag jag- har slik eller? ja den här använder jag lite hela tiden. Ibland när jag ska alltså, köra min curl routine. Your curls. Är det här samma som den i duschen eller? Exakt. Och det här är lite samma... Är det en leave-in eller en formula. mask? Leave-in. Leave-in. Jag gillar de här formlerna när de är så här gälliga. Ta det en riktig titt på den där formulan Elin. Det är som Björn Axén, den är också så här. Och ser att den är också ganska lätt för den är Ja, ganska rinnig. jättelätt. Har vi kommit till Älskar. styling nu? Ja, då har vi strong hairspray. Ja. Redken. När jag lockat eller... Då jävlar kör du på. Strong. Ja. Strong as fuck. Och då gör man gör alltid efter att man har sminkat och så råkar man nudda ansiktet så blir det lite... För att du vill ha lite setting spray där också. Iomi. Adams märke. Adam. Yeah. Hussein. Eller vad heter Går du till Adam? Lukas. Adam Hussein. Jag skojar bara. Lukas. Nej, jag går till Nej. Jenny på Sveriges skönhetscenter. Aha. Nej, Det här är en inte bra alls. heat protection. Ja, halsen. För det här är en spray. Ja. Den kan man verkligen spraya. Den här gillar jag också. Den kan jag också spraya i innan. Ja, för det är den saltwater Stadga. mist. Ja, exakt. Det här, väldigt bra för killar. Ja, och bara spraya lite Ja, och exakt. styla. För de har så himla dåliga produkter tycker jag. Och de orkar ju inte leta efter Nej, produkter. så att hade jag haft en man som kom in hit, då hade jag du sagt, här har jag något för dig. Ja. Sen har vi de här två. Money Mist. Ja. 2 stycken. Ja.
En i För varje när den första tar slut. Ja. Den här är också nice. Jag Den gillar var så att det är jävla sådär- nice spray. Har du sett att det är ju något jävligt sjukt. Alltså fabrikerna måste ha kommit med den här lösningen. För nu har jag kanske 6 sprayer med exakt samma flaska. Aha. Alltså en kom och sen kom alla med sån flaska. Misten är så här. Alltså ser du? Om jag ja exakt, om jag gör så fortsätter Så den. nice. Och så blir det som ett... Som ett, Alltså här, sånt här regn vill man ju Exakt. kyssas i. Ja, som ett som mist. Ja, den här curl cream har jag ibland. Shape heating spray. Ja. Heating shape. Perfect! Vad stylar du håret med? Jag har ju visat. Eller vad menar du? Så, alltså, Jag har tappat bort verkligen. den. Nej, där ligger den. Eller vad? Nej, se jag har vad man kan tappat hitta. bort den. Det är den här från Björn Axén. Eller en Nordic. Ja, men Nej. alltså en sån varmluftsborste. Men som inte sprutar luft. Okej, värmeborste. Ja. Men ingen Dyson, inget sånt du håller Nej. på med? Nej. Den här är jättebra. Ja. Authentic Beauty Concept. Ja. Den här är jättebra. Vadå? Morgonrock. Oj, är det skin? Och vet du vad det bästa är? Nej. Sätta på sig den här och ha de här tofflorna. Nej men sluta. Det är så här du gör. Så här. Det här är det bästa jag vet. Nu njuter du. Ja, har du så här på kvällen? Ja. Gud vad mysigt. Så gosar du ner dig Ja, där. när jag känner att så här, nu behöver jag... Du har ingen TV. Nej, vill du ha ett glas vin? Du Du har- vill? Alltså nej. Du dricker Jag inte? har druckit så mycket. Varför det? Jag har varit på fest hela helgen. Jaha. Men som människa, Som människa. dricker du alkohol? Ja. Men som människa, hur är du då? Jag gillar alkohol. Ja. Gör du? Ja. Men vill du veta en grej? Gillar inte vin. Gillar du inte dricka... fyllan? Jo, men jag dricker bara sprit. Vet du vad det bästa jag vet? Tequila. Ja. Är det bästa jag vet. Usch, jag tycker sådana Är det så människor är så vin? obehagliga. För det är så här, av allt du kan välja så väljer du det vidrigaste. Nej, det är så gott. Margarita, Paloma. Jo. Nu ska jag säga vad jag beställer. Bara. Det här är det enda jag dricker. En skinny bitch, men med kranvatten istället för bubbelvatten. Välj alkohol själv. Du Förutom tyckte att tequila. jag var märklig. Kranvatten. Vodka har jag alltid hemma. Alltså äckligaste jag någonsin hört någon säga. Vodka. Det här är så äckligt. Alltså, nu tar du kranvatten. Tar det lite Alltså, det borde vara olagligt att göra det du gör. Och så känner man doften av spriten. En liten sprit. Du beställer det. Det här är det enda jag beställer. Så du säger en skinny bitch fast med kranvatten. Och ofta så försöker jag hitta en kille som ska beställa det. Så att jag inte behöver skämmas. Alltså inte för att han ska betala. Nej. Utan bara så att såhär, Kan du säga det här? Ja, typ, exakt. eller? Ja. Men du betalar gärna själv. ja, jag betalar jättegärna. Alltså jag tycker att det är kul med en kille som tar hand om en. Alltså lycka till att ställa upp i Mästerkocken. Du tycker det är så gott. Men du hade ju jättemycket citron så det kan rädda Ja, när mycket. jag gör så har jag ju. Smakar inte sprit. Bete dig, det smakar inte sprit. Skämtar du? Alltså smakar som den sämsta, äckligaste drink. Alltså så att det är, alltså det här. Alltså om du inte behöver, fine när jag var så 15 och snodde sprit hemifrån. Men idag när du inte behöver, du kan dricka något trevligt och gott. Du dricker det här. Alltid. Alltså Elin, nu får du faktiskt ta en för laget. Kan jag snälla få filma dig? Det är så spännande. Ingen har sett Elin på inspelning. Fast nu, nästa tugga var godare tänkte jag säga. Men... Alltså, men det hade ju varit gott med bubbelvatten. Liksom. Nej, det är ju det som tar fram alkoholsmaken. Bubbelvatten är vidrigt och det tar fram Men smaken. jag tycker inte att det var så dåligt. Tycker du Nej. inte? Jag tycker faktiskt inte det. Men hade du beställt och betalat för det där Elin? Då hade jag ju tagit bubbelvatten. Ja. Då hade jag tyckt det här var toppen. Ew. Men kranvatten och vodka. Alltså, jag som inte ens gillar sprit, det här var gott. Exakt, Dricka. det är det jag menar. Det är hur lätt som helst att sänka. Så lätt att dricka. Ja, det där tar man ju över en Red Bull vodka eller Aperol Spritz är det vidrigaste jag vet. Alltså, jag tycker det känns nästan som man dricker något så här lite uppfriskande Ja. hals. Så här lite lemonad typ. Men det Nej är men lite nu så här börjar det ren- spåra. Nu måste jag återgå till Resorb. avsnittet. Det är bäst jag tar över här i avsnittet för ni barn. Drick inte vodkavatten. Jo, jag var hemma hos pappa och shoppade idag. Ja, idag. Alltså du var där och plockade grejer. Mitt skafferi. Och då hittade jag lite fler saker. Har du prövat de här? Älskar. Det är mina favoriter. Obsessed. Så jävla bra. Alltså jag älskar att kunna ta en sån. Man biter på den här. Eller biter du? Det är så jävla smidigt. Ja. Va? Så. Det är tandkräm på. Så det där är en tandkrämsboll. Så knäcker du den, då kommer det tandkräm. Så kan du borsta. Den här. Oj. Dolce Gabbana.
foundation. Jag har inte kunnat ha den här för jag har haft för mycket akne. Men nu när jag har fått bra hy igen. Då kan du använda Ja, för den är väldigt lättäckande. Ja. Och så var det en handkräm här du hade. Strengthening nail cream. Ja. Jaha. Kajas blush, den hade jag glömt. Den här köpte jag. Vad är det? Jaha, jävlar. Om man behöver smink som har mer färger. Oj, kör du sån där skugga ibland? Nej. Nu går vi igenom sminket. Då ska vi se. Hur ska vi ta oss an det här då? Ja, då kommer jag vilja veta, inte allt smink du äger. Vad oftast använder du? Vad är dina favoriter så att säga? Du får inte tipsa om 5 primers liksom, du får ju ta en. Den? Det kommer bli tufft. Vi börjar liksom från början till slut. Så då börjar man väl med en primer. Primer. Maybelline Grippy. Ja. Bra för folk som har akne med benägen hy. Här har du också en primer men jag vet inte. Ja, men de två brukar jag använda. Sen är det foundation, eller? Ja. Den här vill jag säga att jag såg i USA. Stämmer det? Så fucking bra. Aha. Också jättebra för folk med akne med benägen hy. Ja. För det är ju väldigt clean. Och det är SPF 50 i den. Ja. Kylies också otrolig. Ja. Alltså, I love it. Så du kör någon så här lätt foundation då? Kändes lättare att göra så. Ja, ja, lätt foundation. Vad har har man man till efter? här? Ska du göra samma princip då eller? Nu tar vi det där. Den här använder jag uppe på. Aha! Så jag lägger foundation Ja. först och sen så lägger jag Kajas den. Det här är Vill du ju ha sen? kind of the same. Ja, exakt. som Men den de här lägger släppte. jag som bronzer för den här är lite mörkare. Aha. För den är lite... Så då kan du köra den lite som Ja, bronzer? exakt. Puder använder jag inte riktigt. Nej. Det är om något så använder jag den. Blush. Ja. Men den som jag gillar mest blush är House Labs. Den orangea. Just det. Vart fuck är den då? Men du, här är den ju. Ja! Men det är just den här färgen eller? Ja, The orange one. obsessed. Okej. Jättefin. Den gillar jag och jag älskar de här från Essence. Softbaked. De ser helt så här glowiga och fina ut. Jättefina. Ja, den här hade man gillat. Oj, vad fin. Tillsammans med den där. Aha, Ja. Den här highlighten är helt störd i huvudet från Kaja. Älskar. Alltså det ser inte ut som att man har highlight. Det ser ut som att jag såg en tjej ha den här när jag var och fick smycken. Och jag bara, vad är det du har på dina kinder? Jag bara, det ser helt fantastiskt ut. Hon bara, Kajas highlight. Jag bara, what? Är Kaja bra typ? Eller alltså, ja, Kaja är bra. Men på highlight. Det här är Men det ju är att du samma gillar. Ja, märke, precis. Ciel, som den här. Så att det här vet jag att jag kan använda när jag har problemhy. Ja. För de triggar ingenting. Nej. Också, den här är lite mer bronsig. Den är ganska mörk. Fin. Gillar. Och Road gillar du att ha Ja, lite då och då? gör jag. Ja. Är du en sån annars? Alltså du kör lite vad du får känsla för? Ja, Men du har den här ändå... bronsen älskar. Vad är det här för märke? Lys. Jag tror inte det finns i Sverige. Nej. Är det norskt? Fan, nej, amerikanskt. Aha. Alltså gud vilken ick det är att kolla på den här videon Vadå? när jag är med. För Vadå? jag har ju bara massa amerikanska grejer och så här kinesiska folk grejer. blir Men så jag har ju bara ledsen grejer som man då. inte kan köpa i Sverige. Den Det här får vi bronsen faktiskt från tänka Charlotte på. Tilbury. Ja. Jättebra. Puder. Puder. Det är inte mycket puder jag använder. Nej, inte jag heller. Jag gillar inte det. Men här har du ett puder som jag inte har hört något om. Varför ligger den här? För om jag Du ska gillar? använda puder. Ja, fattar. Vad är det från? Smashbox. Okej. Always on. Den här älskar jag. Är det den Fenty super Beauty Bomb. Glitter. Ja, precis. Den har Ja. ramlat isär. Ja. Men det här är också en sån produkt som jag har frågat någon. Oj, vad är det du har? Och så har Den är de svarat. sinnes. Den är så glittrig och fin. Jag tycker om den på ögonlock. Den och den gillar jag mycket. Banana Bright. Banana den är Bright. Lighter. Low lighter. Bear with me NYX concealer. Ja. Den är bra. Jag gillar den från House Labs också. Väldigt mycket. Men den har jag tappat bort. Jag vet inte vart den är. Den läppglansen gillar. Ja. Är den lite plump? Ja. Backsam. Och den från Essence. Vart köper du Essence? Lyko. Ja, de har faktiskt väldigt bra grejer. Och väldigt, såhär, jag tycker att det är kul att tipsa om för då vet jag att såhär, alla kommer kunna Exakt. köpa det. För att alltså, tipsar jag någonting från Charlotte Tilbury så vet jag ju att vissa kommer inte ha råd med Nej, det. precis. Och då blir det såhär, ja det är klart att jag kan tipsa om det. Men det är kul att veta att folk faktiskt... Men typ som de där blushesarna och sådana grejer som faktiskt är riktigt Ja, bra. exakt. Mascara, det är ju det som jag Brinner för. är obsessed with. Först så tar jag ögonfransböjare från Shiseido. Ja.
lägger mellan låren. Eller mellan knäna. Så den ska bli varm. Och sen är det här mina favoriter. Okej. Essence, en brown. Tubing. Alltså blir en sån. Älskar tube mascara. Vad har vi här? Det här är ett koreanskt märke också. Ja. Jag vet inte vad de heter. Nej, de har kommit in nu på Lyko. Ja, och sen Maybelline Ja, det här är vattenfast. go to. Och det här då? Better than sex. Ja. Men vilken skulle du säga liksom, om du bara fick ta en här nu? Maybellines. Ja. Go to. Jag har haft den så länge. Den här ger ju volym. Ja. Och det är inte alltid jag vill ha volym. Nej. Brun, det är inte alltid jag vill ha brun. Nej. Och sen den här kan jag liksom alltid lita på. Jag har inte mascara nu, jag ser säkert ut som en man. Hur blir du med mascara? Det är ju så jobbigt för du är ju så fina fransar. Först börjar jag alltid. Som att det behövs. Ja, exakt. Men du kan ju typ inte ha mascara till vardags för det blir så mycket. Ändå ögat. Ja. Nej men det är Eftersom inte, det är så det är mycket inte alltid jag fransar. har Nej. mascara faktiskt. Jag älskar ju utan mascara, tycker det är så fint. Ja, man ser typ så här sexigt naken Ja, ut. exakt. Alltid går bakom. Men jag är allmänt så här behårad. Nej men på benen. Och det växer väldigt mycket. Men jag har lasrat. Är de lasrade nu? Jag är inte klar. Nu har jag ju rakat. Fattar. Fy fan vad sjukt. Är det fint? Ja. Men de är liksom så lång så du måste ju bli svart här. Ja, alltid. Ja, det är du nu. Det är så jobbigt. Alltså. När man har långa det är fransar. så jobbigt det alltså, där. det är så här, folk förstår ju inte. Nej. Alltså, för alla har ju korta fransar. Ja. Så ingen förstår ju hur det är för oss som har långa Och det är ganska fransar. jobbigt att ha solglasögon också. Ja, för att såhär, man för de tar emot, blinkar och så eller hur? känner... Ja, det är hemskt. Nej, det är så mycket för dig. hemskt. Jag såg att det här var en sån här natural cycles Ja, natural grej. cycle. Ja. Använder du det? Ja, det gör jag. För jag går inte på några preventiva medel. Nej, du slutade där efter aggressionsutbrotten. Ja, och det exakt. där. Ja. Just det. Har jag berättat om det här? Ja. Ja. Ja, hur länge har vi filmat? Shit! Jag kommer få... Det här kommer jag få ångest av också. Ah, ja. För vi pratade om att du fick p-piller för du hade aggressionsproblem. Ja. Och ville försöka lugna dig. Alltså Men få nu mer tycker jag aggression. är ganska lugn. Nu? Ja. Ja, nu fick du som en liten dipp kanske. Eller det känns som att du blev lugn av sminket. Typ. Ja, men det skulle jag säga. Det är därför jag gillar smink så mycket. Ja, och du kan- hudvård och Du så. kan liksom så här gå in i det här Ja, och bara... och det är det som också gör att pussa jag blir lite. lugn på TikTok. För att Ja. alltså, så här, sitter jag och sminkar mig, det är min lugna stund. Det är min stund på dagen där jag är så här, Ja, och då sitter du och håller på och grejer liksom. och lyssnar på musik. Och myser runt. Ja, och sitter i min morgonrock Ja. och tofflor. Numera min. Och sen så får jag stress. Och då kommer kaoset fram. Ja. Tycker dina följare att du är rolig? Alltså uppskattar de dig mer när du sitter lugnt och typ sminkar och gör sånt? Eller när du är så här, Håller på. oh my god! De tycker kastar att det är saker. roligare. När du är när jag så stökig. Ja. Ja, men jag tror att jag har varit så lugn att de typ har svårt att se hur jag kan vara båda. För annars, jag tänker när du är stökig, då är du ju som Tilda och Isa. Alltså så. Ja. Jag är värre än dem, Men så är skulle du jag säga. ja, men så Jag är ser du inte så mer mycket på kaos. TikTok Nej, alltså. jag är lite lugnare tror jag. Okej. Eller jag tror att det är för alltså, det kommer ju fram när jag är med sådana människor. När jag är med Tilda och Isa så blir jag ju alltså de tar ju fram mina värsta sidor. Nej men jag tar ju fram Går igång. Fattar du? Ni triggar ju varann. Ja, men och jag är ju så när jag är själv. Men sitter jag och sminkar mig, det är min... Men tycker du det det är är min svårt att zone. umgås med lugna personer? Ja, jag tycker... Typ som nu när jag är här. Är det svårt Jag för tycker dig? jag är jobbigt. Nej, jag tycker att det är mysigt Det går och bra. trevligt. är Men okej. jag känner ju fortfarande att jag kan ju vara mig själv. Ja. Jag kan ju vara lite Ja, galen. precis. Det hade varit jobbigt om jag märkte att du tyckte att det blev för Att mycket. jag var så, oj, jag Eller att måste- du var såhär, oj vad jobbigt det är att sitta här nu för du har slängt ut allting. Och så här, jag märker att för jag drivs mycket av ångest. Inte att jag har ångest, alltså jag lider inte av ångest. Så. Nej. Men jag tycker att det är jättejobbigt när folk tycker att någonting är jobbigt. Så hade Känner du av det? För Ja. vissa gör ju inte det. Ja. När man, även fast man försöker Och jag visa. tror ju också att alltid att alla är arga på mig. Och att folk hatar mig. Ja. Jag tror att det är mitt största problem. Jag tror alltid att folk hatar mig. Så om du går in i ett rum kan du tänka, här hatar folk mig. Ja, men alltså egentligen inte typ i sådana situationer utan mest one-on-one situationer. Alltså typ om jag hade skämtat om någonting eller sagt någonting eller såhär, jag hade kommit sent. Eller varit såhär, kan du komma om 15 minuter istället? Alltså såhär, jag hade kommit sent eller någonting. Då hade jag fått jättemycket ångest. Så när du gick så hade jag varit såhär, gud hon hatade att intervjua mig och såhär, det här var det värsta och såhär.
Och det kommer jag säkert tänka när du går. Såhär, Ja, då kan gud du det måste få varit såna- så jobbigt för henne för att såhär, det här var så litet. Eller varför gav jag henne det där? Hon kommer tycka det är så Och du äckligt. får Ja. så. Det känns så off-brand. Alltså det känns som att du gör grejer och sen bara går du om med nästa grej. Att du Men så är det whatever. lite. Men Alltså, så fort sen när jag hamnar i min lugna zone, då ja, börjar jag kan det bli tänka. lite så. Och, ja. Så här, vad fan sa jag? Vad gjorde jag? Ja. Och jag tror att det är därför det är väldigt jobbigt att vara tillsammans med mig. Alltså jag är en väldigt jobbig flickvän på det sättet. Jag tror att jag är en väldigt bra flickvän. Alltså jag är väldigt så här, snäll och bra vän också. Alltså de båda, där får man fram båda sidorna. Alltså, jag ger väldigt mycket, jag finns alltid där. När jag älskar någonting eller någon, då älskar jag jättestarkt. Men jag tror också att alltid att folk är arga på mig. Alltså senast i förrgår skrev jag till min kompis ett så här jättelångt sms och var så här: jag känner att du är arg på mig, jag känner att det är någonting, så jag är jätteledsen, jag vet, jag har haft jättemycket senast, jag är jättestressad och så här, får jättemycket stress. Och samma sak om jag... Hon bara, jag är inte arg på dig. Och jag bara, är du säker? För nu känns det som att du inte är arg på mig för du är rädd för att jag ska vara arg på dig, för du vet hur jag blir när någon är arg på mig typ så. Men så där kan jag också vara mot min kille. Alltså då är jag så, jag ser att du är sur. Jag ser att det är någonting. Säg bara vad det är istället. Alltså så, han bara, men gud det och är de flesta ingen. brukar ju vara sådär, oj någon är arg på mig, det är inte så bra. Alltså för mig, jag känner det fysiskt. Alltså det är så jobbigt för mig när jag tror att någon är arg på mig. Och jag kan jag får sådär, jag kan inte andas. Alltså det här är så jobbigt. Och då kan jag känna att nu vill jag ta livet av mig. Ja, det är så. Och jag hade ju aldrig gjort det. Men alltså min tanke. Men är det om någon bara frågar såhär, vad tanken? känner du nu? Då är jag såhär, jag vill inte leva längre. Men är det bara en tanke? Eller är det på riktigt att du såhär, jag vet inte vad jag ska ta vägen för alltså, så dåligt mår jag. Ja, det är ändå... Jag vet att jag inte kommer göra det. Jag hade aldrig liksom planerat hur jag skulle gå tillväga. Alltså, för jag vill ju leva så. Ja. Men när jag känner någonting så känner jag det så starkt att jag bara kan se det. Och då är jag såhär, det finns ingen mening för mig att leva om jag är en sån här hemsk människa som kan få någon att må dåligt. Men medicinen hjälper inte mot den grejen? Jo. Ja, lite. Ja, för att jag hamnar inte i sådana situationer. Nej. Och det är det som är grejen. Alltså såhär, om jag kommer sent eller inte svarar eller glömmer bort att jag ska träffa någon eller alla de här grejerna, det händer ju inte om jag går på medicin. Och det är sånt som jag får må dåligt över. Så det bästa jag är är när dålig du på- går på medicin för då vet du att det inte blir. Men då tycker mina vänner att jag är jättetråkig. Ja. De märker också så stor skillnad. Och jag är Fan, inte vad så sjukt. intresserad av att sådär, Fråga eller prata. Eller? nej, eller vad de har för sig. Jag sa, ja okej. Men gud vad tråkigt. Ja, så att det är svår balans. Du måste hitta ett liksom mellanting. Ja, För det är ju inte nice att gå runt och må dåligt. Alltså, nej. tycker att Men grejen är att Men är du ångestbenägen i andra fall? Eller är det mer om någon är så? bara andra människor. Ja, det är det. Jag får inte ångest över mig själv någonsin. Nej, det gör inte det är aldrig att jag typ såhär, jag kan ju tycka att såhär, oj det där såg jag inte så bra ut i eller någonting sånt. Men jag får ju aldrig ångest över mig själv. Nej. Eller att såhär, jag gör något mot mig själv. Alltså såhär, jag har inget sånt. Nej, du har inga Bara- sådana skadebeteenden på något sätt. Liksom. Nej. Och såhär, jag har bra relation till allting. Alltså, såhär, bra relation till mig, bra relation till mat, bra relation till träning. Alltså, såhär, allt som har med mig att göra har jag bra relation till. Men upplever du ångesten om följare säger något eller gör någonting? Ja, om de är besvikna på Ja, mig. precis. Ja. Alltså, då kan du också känna Ja. samma starka. Ja. Och alltså, jag vet inte hur jag hade hanterat det om jag hade känt att det var så under en längre period. För då hade jag behövt läggas in på Sankt Göran. Typ. Alltså om du har gjort något där de bara fy fan för Ja. dig. Om jag också håller med. Alltså hade jag gjort någonting Hade du kunnat där skaka de är, av dig om du tyckte? om de har vridit på det. Alltså vi säger att jag säger någonting, jag menade en sak men de missuppfattar. Då hade det varit en annan grej. Men om jag håller med, alltså jag gör någonting och jag vet att det är fel och sen människor ser det och sen uppmärksammar det. Ja. Du, är vi klara med smink? Nej. Läpppenna, har du det någon gång? Ja, ofta använder jag de här lifter liners från Maybelline. Jag försöker alltid ha billiga läpppennor för de tappar mig alltid bort. Ja. Det är liksom inte värt att köpa en läpppenna för 400 kronor. Nej. Men jag har Rhodes. Gillar dem. Ja. L'Oréal Paris lanserade exakt sådana där nu. Fast i USA. De kommer väl snart till Sverige. Det är jävligt nice. Jag ska ju Lika tjocka. dit. Ja, du ska ju fan dit. Ja. Ögonbrynspenna använder jag den här. Essence microblading. En sån Ja. tusch. Gud, Ja, jag den måste håller väl på bli att duktigare på att använda grejer från Essence känner jag. Det finns massa bra grejer. Går det liksom bra pengamässigt för dig? Nej. Inte? Eller jo, det går väl okej. Tjäna mycket pengar. Ja, men jag tjänar pengar. Men jag känner ju fortfarande att jag måste plugga. Jag känner mig fortfarande som en student. Gör det. Ja. Håller hårt i pengarna. Ja. Eller?
Ja. spendera? Båda. Men jag spenderar nog mindre än den allmänna influencern. Men jag Ja. spenderar nog mer än den allmänna studenten. Ja. Jag ligger där. Går du ut och äter? Gör mycket sånt? Ska du klippa dig själv nu? Ja, det gör jag. Jag gillar att Klipper bjuda. du toppar och sådär? Alltid, allt som är... Vad tycker din frisör om att du... Men vadå, det är ju bra. Då går de ju inte av. Nej, hon Jag ser inte att du... Klipper ju inte bort Längden? the form. Nej. Nej. Nej, det där lilla märker man väl inte. Nej. Ja, mycket bra tycker jag. Ögonbrynsgel Ja. gillar jag. Super lick. Super lick, heter den så? Vad heter den? Slick eller? Super lock. Maybelline. Sjuk ändå om den heter super slick. Super lick. Ja, super lick. Som att man Den här har jag slickar flera upp av. den. För att den är bra. Mm. LO Cosmetics setting spray. Ja, gillar. Gillar. Onset. Det är skönt att ta sig en liten mist. Köper du mycket smink för att du vill testa? Vill du ha? Ja. Ja. Why not? Framförallt när jag är utomlands. För då unna mig. För att unna dig? Men för att du gillar att testa och hålla Ja, på. jag älskar. Och det känns också som du håller jävligt bra koll på typ vad som är så inne, vad folk använder. Ja. Den här gillar jag mycket. Dior. Mm. Framförallt den här Same. vita. På näsan. Jättefin. Jag älskar att bara mixa dem lite. Så. Love. Okej, nu är det vårt sista segment. Du har valt dina favoriter. Segment. Och jag valde 3 grejer som jag ska testa. Ja. Vad har du valt och varför? Jag har valt 4 produkter för att en av de här kan man bara köpa i USA. Ja. Så därför tycker inte jag att den räknas. Ja. Nummer 1, 345 gram. Jättebra för mig. Älskar. Den har verkligen hjälpt jättemycket. Jag har sett att så här, akneär har börjat fade away. Jag får mycket mindre breakouts. Jag får typ så här, när jag har ägglossning och när jag får min mens. Då får jag. Den är så nice för den stärker ju hudbarriären men också att den inte triggar någon akne. Och återfuktar. Ja. Så att jag använder ju typ bara den. Jättebra. Det enda dåliga är att den tar slut så jävla Visst gör snabbt. den? Alltså, Alltså är det en så i månaden. lite eller? För att jag blev också chockad. Jag brukar ta lång tid på mig att ta slut på grejer. Den där, det var en månad. Så, ja. Jag har köpt 4 stycken är på väg nu. Och det här är min 3:e. Och jag har använt det bara det här året. vet Fattar du? Det är värt det ändå. Det är värt för att det här är det enda som har hjälpt. Nästa, Kaja Highlight. Älskar. Den här köpte jag i förrgår typ. Ja, en ny. Det här är en ny obsession. Ja. Och Essence Blush Soft Baked. För att det är highlighter och blush i ett. Så pigmenterad. Och så glowy. Färgen är Peach Please. Peach please. Det är min favorit. Och Sen lys bronzer. Och det är den man bara inte kan köpa i Sverige. Exakt. Ja. Den kan man bara köpa i USA eller i andra länder. Ja. Och kostar typ $17 kanske. Så den är inte så dyr. Nej. Köper man den liksom på Target eller? Nej, köper- Sephora. Sephora. Också clean märkt. Så att bra för folk med aknebenägen. Yes. Bra för folk med aknebenägen hy. Ja. Som mig. Grejer jag vill testa. Den här var ju synd att den inte finns i Sverige. Ja. För det här kändes så jävla nice att det var som ett vatten. Svinnice, ta på som ett serum. SPF då. Är du duktig på SPF? Ja. Bara ansikte eller är du duktig på kropp utomlands? Bara ansikte. Ja. Men du är i alla fall duktig i ansiktet. Jättebra. Men jag använder SPF på kroppen. Det är bara att jag inte är lika sådär. I Sverige använder jag inte SPF på Nej. kroppen. Men ansikte varje dag typ? Ja. Eller? Duktig. Den här mascaran kommer jag köpa det första jag gör. För jag älskar, för jag har lite lätt att det fäller under ögonen. Men när det är sån tubing så sitter Gör det. inte det på samma sätt. Och jag älskar brown. Ja. Och sen den här kommer jag köpa. Alltså direkt. Billig, ja, men som du säger så pigmenterad. De har också Krämig. suttit här. Ja. Alltså de sitter så fin. Nej, den är så jävla fin. Den här heter då Think Pink. Nummer 40. Och alltså det här kommer kosta dig vadå? 50 spänn typ? Det är så jävla Det är väldigt billigt. Älskar billigt Ja. smink. Fan vad det är trevligt. Du, tack snälla att vi fick komma hem till dig. Varsågod. Alltså det är timmar som vi har spenderat här och ätit och druckit och haft det trevligt. Nu är det Nishti som ringer. Hallå? Hej på dig. Jag sitter fortfarande i intervju. Oj. Går du att avsluta den snart? Vi har lite kris på inlämningar med Scandic och dem. Ja. Okej, Vi håller puss, på jag att- håller på. Yes. Nishti, nu är det stressat. Vad betyder det? Nu får ni avsluta intervjun. tyckte hon? Du, tack snälla. Nu måste du ringa Tack så Nishti och ja. göra Scandic och allt. Puss och kramar ni. Vi ses snart. Oj, det här, nu blev jag cringe. Vänta, kan vi göra om? Vadå, vad händer nu? Nej, men jag började göra rock. Ah, Okej. okej. Puss.